timme, perché era come foto alla fine. Riktigt baconhanske. Middag. Jag ser inte mer på dörren. Kolla vad det är. Jag ser inte mer. Har du för värme på den här plattan? There's nothing like a good old time. About bacon, it's tasty, and you can have all sort of shit in it. Three roads taking off, I'm alone. You say, me say. Nice, tasty bacon burger. To first take out the burgers. We got the burgers here, and straight up from Max. Jag väntar på att få nej för mig. Vad ligger hos Flash? Okej, gör det. Jag är mest för din skull. Kom då. Okej, tre skivor. Nej, den kommer ju ligga då. Vi ska please me. Jag tycker vi ska med lite alltså, ljud faktiskt. Det är kul att höra. Nej, vi kan ju ha det liksom, när vi klipper på gång kanske snabbt skolan eller något där. Det är lite alltså, så väldigt glattigt. Kul att man har det. Okej. Okay. Nu ska vi kunna... Vi ska fan steka korven nu. Ja, just det. Det där får räcka. Nej, men nu har vi den. Det är helt rust. Nej. Men du har handskar också. Nej, fy fan själv. Lägg på nu, stek. Tycker du är väldigt...
Nej, jag kommer inte på plats. Jo, här. Två. Kör. Fan vilken episk musik du sa till den. Fan du kan. Varför gjorde du det? Varför inte jag ställde den i kylen? Nej, vad fan gjorde du med? Jag ställde den i kylen. Ja. Förlåt. Kenan, hur ska vi servera det? Ska vi ställa upp det på bordet? Du måste... Salsen? Ja, ost. Det är inte ost. Va? Jag tar den. Jag kom precis. Vita hamburgarna. Det blir mindre bacon. Oh. Eller det känns som att det var mycket mer bacon där. Den här hade jag redan. Åh, oh, här var den jävla bacon också. Sådär. Du ska ta en allting samlad bit också. Så det på osten, på bacon, inte på hamburgaren. Det var ganska svårt, måste jag säga. Korven var bara god. Faktiskt. Vad smakar den? Gott. Julmusten var godast. Jag är förväntan. Hamburgarebröd var fan skitäckligt. Nej. Hamburgarebröd. Bacon var ju absolut bäst. Så kul att mamma kom nu. Det var absurt egentligen. Man vill inte se liksom hur mycket det är liksom. Kan du ta med till skolan då? Fan, då är det många jag kommer ihåg efter.
psykiskt dåligt. Nej, inte psykiskt. Var det som du hade föreställt dig? Nej. Nej, men han började. Och sen så bara, ja, dags för middag. Jag har lite matlåda. Det har varit lite rester över. Ja, det är rätt gott. Hur mycket kan det väga? Ska vi väga det?